Vi sitter här med två Uppsala grabbar, två gottsunda killar. Så nu vill vi veta vem kan mest om sin stadsdel. Vem tror du vinner, Dilan? Jag är ganska självsäker på att jag vinner. Du är mitt? Jag är ganska självsäker på att han vinner också. Okej, då kör vi igång. Varifrån kommer namnet Gottsunda? Ni skriver på pappret och så visar ni upp det på kameran. Så skriv stort. Och varifrån kommer namnet? Dina ögon, vad händer då? Alltså jag förstår strål så väl. Är ni klara? Jag är klar. Jag är inte klar. Det är inte så tydligt det jag skrivit, men jag kan förklara. Absolut. Ja, jag är väl informerad om det här. Jag har ingenting faktiskt, jag passar på den här. Har du inte koll? Nej. Har du inte koll på Gutesöndag? Nej. Stämmer det att det är från en kanal till Gotland? Gotländska köpmän använder det. Gutasund. Någon har pluggat på sin historia. Wow, duktig. Ja, kommer fler poäng. Fråga nummer två. Ja. Ungefär hur stor befolkning har Gottsunda? Och här... det räcker med i tusental. Inte demografi också. Har ni rätt i tusental, eller i tiotusental, så får ni poäng. Ja. Ja. Okej. Okay. 10 761. Gissar jag. Okej. Okay. Jag säger 20 000. Rätt. 10 198 har jag. Men, ja. Visst att det var omgått sen också. Quiz. Ja, men då har jag. Fråga nummer tre. Skriv upp 6 gator i Gottsunda som går igenom eller inom Gottsunda. Och här kan ni få 6 poäng. Totalt, men ni får en poäng för varje rätt svar. Ja, vi kör. Okej. Ska jag börja? Yes. Då har vi gitarrvägen, flöjtvägen, solistvägen, cellovägen, altfiolvägen och kontrabasvägen. 6 av 6. Ja, Bäcklösavägen, altfiolsvägen, Stenhammarsvägen, Bandsolsvägen. Jag var 4. 4 poäng. Snyggt ändå. Fråga nummer 4. Hiphopgruppen Labyrint kommer från Gottsunda. Nämn gruppens 4 medlemmar vid deras artistnamn. 4 medlemmar. Och även här kan ni få max 4 poäng. 4? En poäng för varje. Det är det, jag känner inte till. Nej, det är osäkert. Får man poäng per... För varje rätt svar. Varje rätt svar, okej. Okay. Ja. Är ni klara? Nej, jag kommer inte på något att göra. Nej, inte jag. Jag kan börja. Ja. Akin, Dayanko och Jakob. Ja, snyggt. Samma. Snyggt. Den fjärde är DJ, Sai. Jaha, okej. Okay. Ja, bra. En av deras mer kända låtar, alltså Labyrinths mer kända låtar, är Välkommen hem. Slutför den här versen i låten. Ejo, jag vet inte om jag är född på BB. Alltså man slutar hela den där. Då. Precis, okay. nästa rad som kommer. Och här kan ni få 2 poäng. För... korrekt svar. En poäng om ni har
någorlunda rätt. Mm. Okej. Okay. Ja. Mitt. Men min födelsedricka säger gott söndag se. Fel. Fel. Stopp. Men okej. Okay. Ja, ja. För min födelsedricka säger gott söndag se. Två poäng, en poäng. Åh, oh, herregud. Egentligen, han borde få ett poäng alls. Okej, okay, ta bort att man inte kan den där, men det är faktiskt det är för dåligt. Ta bort den där, han ska inte ha poäng. Jag tycker det är fel. Jag sa en poäng om du har någorlunda rätt. Och ja, okay. Det är sant, faktiskt. Faktiskt det är sant. Ett ord som är fel. Så. Ja. Fråga nummer 6. Vilket år släpptes Labyrinth singel Vår betong? Jag gissar på 2009. 2007 säger jag. Rätt, Dylan. Snyggt. Tack. Nu är jag tillbaka. Nu borde jag vara ganska nära. Ja, nu är det nära. Det kan inte vara många frågor kvar nu. Eller? Nej, det är tre frågor kvar. Ja, eller fyra frågor kvar. Det hinner. Gottsunda har bidragit till svensk elitfotboll med 4 stycken tränare. Nämn dessa 4. Ni får poäng för varje rätt svar. 4 poäng om ni har alla. Bara räknas som elit. Allsvenskan och Superettan. Det räcker med förnamn. Ja. Eller smeknamn. Jag kommer nog inte på något. Och för att förtydliga. De är antingen födda eller uppvuxna. Men de har en koppling till Gottsunda. Är du nöjd eller? Nej, jag kommer bara på 3. Jag köpte inte det. Bara 3. Kan få 30 sekunder till. Ja, vänta. Nej, jag kommer bara på 3. Okej. Okay. Vi börjar med Dylan då. Börjar du? Pojan. Så jag är osäker på Brännan, om han är uppväxten också. Fel. Inte. Och sen så här med Kleber. Rätt. Ja, så här. De kommer jag på. 2 poäng. Jag sa Korpen och Pojan. 2 poäng. Du hade bara 2. Är Korpen för Gottsunda? Okay. Uppvuxen. Det där det borde vara minuspoäng. Övriga namn. Ingen aning om alltså. Övriga namn. Poja, Kleber, Korpen och Jonas Bilund, vår målvaktstränare. Ah. Okej, okay, om du räknar så. Jag tänkte med Bilund. Absolut, ja, verkligen. Jag sa inte huvudtränare. Nej, jag sa tränare. Nej, det är sant faktiskt. Fråga nummer 8. Gottsundas största skola, Gottsundaskolan. Hur många elever går på skolan? Ungefär. Vi kan köra närmast svar. Mm. Närmaste 10-tal. Närmaste 100-tal. 100-tal. Treklangen inte med. Nej, bara skolan. Yes. Jag gissar på 500. Jag gissar exakt 500 också. Rätt till båda. 500. Okay. Rätt svar. En poäng var. Hur många linjer kan du åka från Studenternas vår hemmaarena till Gottsunda centrum? Och vilka är dessa linjer? Busslinjer. De är ändrat. Bara att den stannar på Gottsunda centrum, inte Brännaberg väl så. Gottsunda centrum. Ni kan få 3 poäng. Har du bara antalet så får du 1 poäng. Har du alla linjerna så... Vadå, har du antalet? De har bytt nummer och grejer. Jag vet. Men jag har 2 i alla fall. Är du redo? Ja, yes. Ah, jag kan säga 3:an, 7:an, 8:an och 12:an. En poäng på det. 3:an. Jag har gått 3:an dit. Okej. Okay. Ja. Jag ska inte fuska. Jag har skrivit 7:an, 1:an och 14. Inga. Om de var rätt. 3:an, 4:an och 11:an. Går inte 7:an till Gottsunda? Slå upp UL-appen nu. Vi har kollat upp det.
Frågan om klassiker. Men en poäng. Men vi har bilen i det här fallet. I gamla Gottsunda fanns en legendarisk videobutik. Vad hette den? Just den här. I Gottsunda centrum. Vad är ställningen? 17... Vad var det? 17-14 innan va? Ja. 15. Och det här sista frågan? Yes. Den här borde ge flera poäng. 2 poäng. Ja, tack. Det står 17-16. 17-15. 17. Okej, så han kan som bäst kvittera. Yes. Kan man, får man halva poäng ifall man har någon del rätt? Nej. Inga halvpoäng. Okay. Du ska ha fullt namn, korrekt namn. Jag ska ha stort. Korrekt namn. Har du tänkt färdigt? Nej. Jag ser den. Jag går in där, men jag, liksom, jag vet inte vad det är. Du får 10 sekunder. Nej, jag har det. Det är någonting med sol. Ja. Nej, Mario Livs. Nej, det var kafeterian. Det var inte videobutiken. Jo, videobutiken heter den. Nej. Rätt svar, Sun Video. Sun Video, exakt, sol någonting. Just det. Jag får en poäng för den också. Ingen får poäng, men du vinner ändå. 17-15. Nej, Mario Livs. Jag trodde verkligen det var den Sun Video, just det. Vad heter den nu? Nej, det finns ingenting där. Har de tagit bort den helt och hållet? Ja, det är ingen som...